Björn här på Mariestads musikskola. Idag tänkte jag prata om två instrument som man kan välja att spela här hos mig på musikskolan. Det ena instrumentet, det låter på det här viset. Det här som jag spelar på, det är en fagott. Fagotten tillhör ju träbasinstrumentet och är ju det lite större instrumentet. Det är lite basinstrument helt enkelt. Så man spelar ju ofta i ensemble olika tonregister. Flöjter ligger och kvittrar på toppen och så har vi klarinetter och saxofoner lite mitt emellan. Och sen så längre ner i träbasfamiljen har vi då fagott. För den kan spela mörka bastoner. Och där har man ju väldigt mycket roliga stämmor att göra. Så vill man ha ett kul instrument på musikskolan, då väljer man fagott faktiskt. Och är man då liten, när man börjar spela fagott, så är ju det här ganska stort. Så har vi alltså för de yngre barnen har vi en så kallad kvintfagott. Den spelar man på samma sätt. Man använder till och med samma sorts rörblad. Så munstycket är ju detsamma. Fast den är gjord för barnfingrar, små händer. Så den fungerar på precis samma sätt som den stora fagotten. Man läser samma noter. Man tränar in samma grepp och allt sånt här. Sen är det bara att översätta den till den stora fagotten. När man växer till sig. Så lille fagott och stor fagott fungerar på samma sätt. Det är ni välkomna till mig här på Mariestads musikskola. Ni har adressen här bredvid. Så kan man gå in på hemsidan, ta ut en anmälningsblankett och anmäla sig direkt. För jag lovar att anmäler man sig på ett sånt här instrument, då får man börja spela hos mig direkt. Det finns plats. Jag lovar. Ja, här är jag nu. Jag har bytt instrument och tagit fram min obå. Det här är också ett instrument som är väldigt roligt att spela. Vi pratade nyss om med fagotten. Hur den lät. Nu ska ni få höra hur en obå låter. Obån, den har ju som ni hör ett mycket ljusare register. Vi pratade om att fagotten förut var lite basigt instrument. Medan obån tillhör det här ljusare, kvittrande instrumentet. Så faktiskt, obå, det kommer från franska ordet aubois, som betyder ljust trä faktiskt. Eller högt trä. Mm, det står här i rutan bredvid. Och obå är ju ett väldigt skojigt instrument om man vill börja spela. På samma sätt som man spelar på fagott så har det ett så kallat dubbelt rörblad. Det är två pinnar som sitter ihop. Ni ser en liten bild bredvid här. Och det är det här rörbladen som är lite speciella för de här två instrumenten, obå och fagott. Att man har så kallat dubbelt rörblad. Men anmäler man sig på obå så har man garanterat plats här på Mariestads musikskola. Gå in på hemsidan här på mariestad.se. Och klicka vidare till blanketterna på musikskolans sida. Där kan man anmäla sig på obå. Välkommen till mig här på Mariestads musikskola. Hej hej!